Och det roliga är att jag mimar när du säger, ska jag komma in? Ja, jag vet. Så gör man på tunnelbanan också när någon är på en perrong. Så gör man så här, jag ringer dig sen. Som att man är döv typ. Jag kommer ringa dig sen. Jättebra. Är du bra på dialekter, by the way? Ja. Vilken är favoritdialekten? Favoriten är nog egentligen gotländska, för det är den enda jag inte kan. Jag tänkte säga, kan du gotländska? Nej. Din jävel? För det är ju coolt. Den är väldigt svår att dechiffrera, tycker jag, som dialekt. Dechiffrera? Vad fan är det för jävla liksom, ord? Dialekterna är ju ofta så, man lär sig liksom en melodi. Just på något det. Sätt. Alltså såhär, jag är inte jättebra, jag skojar. Men I dabble. Mm. Men gotländskan är så oförutsägbar. Ge mig något på gotländska. Tio minutar. Ja. Varför säger de inte, eller du vet, ring Mjuren. Mjuren. Ta, jag vill gärna ha en mening, inte bara ett ord, Linnea, det ger mig ingenting. Mjuren. Martin, du var chattig på sms till mig. Det är bra. Det är bra. Liksom, du skulle inte kunna gå in i en roll, nej, med gotländska som, och vara trovärdig. Liksom 4 av 10. Det kan vi inte säga. Men om vi, nästa nivå, vad pratar vi då? Vad är favoritdialekt? Jo, men det är ju den här lite nasala västerbottniskan. Den älskar man ju. Ja, den är underbar. Så här pratar alla kvinnor mellan Umeå, Luleå, Boden. Och det är så snackig. Och det är, alltså, det tycker jag är väldigt svårt. Det är lite norsk där också. Lite, det är lite så snackig. Ja. Den är också bra på norskan. Ja, vi får höra den då. Martin, jag må si det är så morsom att vara här i bilen din. Syns du det? Syner det är så morsom och bilen är så flott då. Ja, den är det, va? Ja. En helt elektrisk. Du, det förvånar mig inte då. Du har ju inte AUX. Nej, det har jag men inte. Men annars är det kämpeflott här inne. Alla fasta innehåll som är gäst. Ja, för vi är planerade. Ja, de är planerade naturligtvis på tid och liksom så. Mm. Och då är det ju en redaktion som bokar de gästerna. Som liksom ger oss massa research. Typ så här, imorgon kommer Martin Björk aktuell med det här. Ja, det gör jag ju aldrig. Jag får ju aldrig komma till er. Det är sant. Ska raka vägen in. Jag tycker verkligen det. Tycker faktiskt jag med. Hur kan det komma? Jag har varit en offentlig person i över 20 års tid. Vet att vi har fått ofta sitter också på möten och bara, mer liksom, har vi inga mer liksom roliga kända? Nej. Martin Björk, nej. Men den har nej, vi haft den, så här, nej, inte han. Han är så inte rolig. Känns det fel? Ja, det känns det fel. Det här tar med fan med känns det fel. Det här löser vi. Ja, tack. Mm. Jag älskar killar. Sveriges mest manstillvända kvinna är jag. Alltså ja, verkligen, jag älskar killar. Vad skönt att höra. Ja, älskar dem. Men ni är ju också liksom fullständigt hopplösa. Och de är ju det väldigt mycket i att det liksom är så här. Båda de har ju bara gömt alla trauman bakom skoj i alla år. Alltså så, vilket de liksom sköter dem själv. Så fort man typ så är där och liksom petar lite grann, så är det så. Allvar? Nej, stopp och belägg. Det tycker jag inte. Ta i det äckliga tjejämnet allvar. Usch, vad hemskt. Det stör jag mig på. Vem gör dig nervös? Filip och Fredrik gör mig lite nervös. Jag blir liksom jättenervös och tråkig runt om jämt. Vad är grejen med dem? Jag vet inte, är det för att de är så jävla intellektuella? Ja, jag tror liksom att jag typ tyckte att de var så jävla coola när jag gick i gymnasiet. Alltså du vet, man var bara typ så, tänk att få jobba med det de gör, eller du vet så. Och alltid nu, började, och så har vi började samtidigt, Linnea. Alltså jag och Filip. Du slängde aldrig en tanke åt att, men du gud, var mer liksom lila ögonen på. Ja, fattar. Jag hörde aldrig vad du sa, Martin. Nej, jag bara tittade så här. Det är så trevligt att fråga Olle. Han är så gullig. Det är så gulligt. Han säger säkert massa bra, smarta saker. Jag älskar också att ha en gäst för en gångs skull som har sett Fråga Olle. Snälla, alla avsnitt. Alltså ikoniskt program. Legendary. Ja, gulligt. Men du, killmaterskan. Mm. Alltså, när jag hörde namnet, för jag visste inte ens att du hade det kontot. Mm. Det första jag tänkte var, hon är en fan, hon är en feeder. Ja, men det är ju lite så. Ja, det du bygger på. Ja, det är lite så. Fast det är ju inte sexuellt. Alltså, det är inte på det sättet som, nej, man såna här liksom, dokumentärer. Inte den typen av feeder, nej, menar ju inte jag heller. Ja, men det är väl vad en feeder är. För din snubbe ligger där uppe och kommer inte ut. Som Gilbert Grapes mamma. De har matat han i 10 år nu. Nej, men han är så smal. Hur är det möjligt? Jag har ju inga samarbeten. Jag har ju inga...
inget liksom, jag är inte kopplad till någon tidning eller någon typ av kanal eller någonting. Det skulle du kunna vara. Jag vet, men det är också lite gött att slippa det. Jaha, okej. Okay. Alltså jag gillar inte att tjäna pengar. Ja, men det är liksom, på ett sätt så tänker jag ibland på det, att jag är verkligen, jag gör liksom de aktivt sämsta valen i min karriär, alltså ekonomiskt wise. Det är liksom, jag väljer att jobba på Sveriges Radio under poddboomen. Alltså du vet, det är liksom, ingen har tjänat så mycket pengar på audiomedia i Sverige någonsin som under 10- och 20-talet. Nej. Och jag väljer bara, undrar om inte jag ska göra det. För skattemedel. Ja, men hur kommer det sig då? Att och du liksom inte... att jag typ håller på med Instagram och sådana saker så här. Och så bara, nej, jag vill inte göra reklam för något. Jag vill vara indie. Men bor du i en bostadsrätt? Nej. Orkar inte. Jag bor i en hyresrätt. Okej. Det kanske inte man ska... Får man skratta åt det? Det är underbart att bo i en hyresrätt. Ja, det är alltså, det. Varför då? Därför att jag behöver aldrig oroa mig för räntan. Jag behöver aldrig förhandla om sådana saker. Om någonting går sönder kan jag bara ringa någon och så fixar de det. Fattar. Alltså sådana saker. Men toppen. Har du fått en liten hyresjustering nu när räntan höjdes? Men kanske, men det är ju inte alls på samma sätt som att ha bostadsrätt. Hur ofta drar Kalle fram valltornet och spelar lite i bara kalsongen för dig? Ja, men det är liksom inte helt sällan ändå. Nej, sluta. Liksom sådär att han kan sitta. Nu är det ganska högt instrument, så det är lite svårt när man bor i lägenhet. Ja, det är sant. Spelar och sådär. Men det händer ibland på landet att han gör det. Men då kan det vara att han sitter liksom på en pinnstol och spelar horn. Såhär. I kalsongen? Ja, det kan hända. Och då känns allting bara väldigt mycket som en Roy Andersson-film. Vill du ligga när han gör det då? Nej, Det händer inget i mig på den fronten. Men däremot så är det ju mysigt liksom. Det finns ju en regel hos oss som är, när det är hornsolo så får man inte prata. Nej, såklart. Så när det är P2 så är han så abababababab. Och jag bara, men jag... Ja. Och så säger Men sjunger du då? Ah. Är det fortfarande solo? Förlåt. Där, varsågod. Tack. Kalle, vilket solo. Så är det hemma hos mig. Ah. Hornsolo. Spelar du något instrument? Tvärflöjt. Ja, men det är, vilket band ni har. Otroligt. Two man band. Det hade varit fett att liksom kunna så spela lite jävla gitarr. Jag det hade klätt ju, mig. Jag spelar ju både och. Okej. Okay. Gitarr. Men handlar det här om... Nej. Dig eller? Nej, men jag ville bara säga det. Jag ville bara... Jo tack, jag fattar det. Jaha, vad intressant. Säga det. Var det visste, liten... du, visste du inte det om mig? Var det liten... Var det lite kort om Martin? Vad spelar du på piano då? Ja, men alltså, jag kan ackord. Ah, okay. Men kan du liksom kompa en låt? Ja, det skulle jag väl kunna göra. Men det är svårare tycker jag, rent musikaliskt, tekniskt, taktmässigt att kompa piano än på gitarr. Ja, just det. Där har jag suttit i så många år. Men jag är ju ingen klippa. Jag kan spela ackord, jag kan ju inte spela en melodi. Nej tyvärr. Men du vet, man kommer ju långt med. Anyway, here's Wonderwall. Är det du? Vem är du? Vet du att jag har ju uppträtt med Wonderwall? Det förvånar. Alltså 0,0 människor. Men du har väl inte dragit fram tvärflöjten menar du? Det har faktiskt hänt med min pappa. För att pappa är ju också flöjt. Liksom. Han spelar också Han brukar flöjta. Han flöjtar en del. Och då kan det hända... Kan vi bara stanna där? Jag måste skratta klart. Han flöjtar en del. Behöver jag förklara det roliga med... Flöjt. Det finns någon typ av ekivok sexuell konnotation i det här, men vet, jag behöver liksom inte detaljerna. Alltså jag förstår konceptet. Ja, okej, okay, tack. Vi går vidare. Han flytar. En del, så att säga. Men du kan ju också sjunga som lilla sjöjungfrun. Det är, vet jag kommer inte göra det här i din bil. Va? Det finns ingenting som är värre än att någon ber om musik. Och så ger man det. Det är det pinsammaste jag vet. I intervjun när det är så, får man höra en liten truddelutt här. Nej, jo, kom igen publiken. Ja, och sen bara... Är det lite... Alltså, jag står inte ut. Men det kan ju vara så, Linnea, att du får feeling. Det vet vi ju inte under den här lilla stunden vi har kvar här nu. Där drar jag min gräns, Martin. Jag gör faktiskt det. Jag kommer inte sitta och sjunga Lilla sjöjungfrun i din bil. Ge mig bara lite melodin. Kan jag bara få lite... Mycket kan man säga om mig, men jag är inte så konsekvent.
Min bästa kompis har också hus i Närke. Ja. Och mellan oss ligger Kumlaanstalten. Och vad händer när ni åker förbi Kumla? Ropar, I can change you. I can change you. Skulle du vilja... Hi. Det är lite sexigt vid Kumla. Har du legat med någon som har suttit in? Inte vad jag vet. Jag tror inte det. Nej. Men det är lite någonting med... Alltså det är intressant, för när man åker förbi Kumla så är det verkligen så... Egentligen så sitter ju liksom... Ja, men kanske gängkriminella, liksom missbrukare, människor i så socialt utanförskap. Alltså det är ju liksom egentligen inte så sex. Eller det kan de ju säkert vara, men du fattar vad jag menar. Men det är någonting när man åker förbi som man bara är lite så... Hm, pirrar till. Det är så bad boy högborgen i Sverige. Men det där är ju en tjejgrej. I can change you. Ah. Det funkar ju aldrig. Det är klart det inte gör. Nej. Jag vill inte testa nya grejer. Jag har liksom gjort alltid så på jag har aldrig. Så jag liksom sitter nyktrast i slutet. Jag hade gjort någonting. Alltså du vet, jag är liksom så här. Jag sitter med en varm sån här, grogg. Jag hade gjort verkligen så. Alla är lite så. Åh! Du vet, så här, och jag sitter kvar och bara är typ så. Är det ingen som ska säga typ, lägga till en säng? Alltså så här. Jag hade gjort någonting. Bortsett från ansiktet. När du tittar i spegeln naken. Vad tittar du mest på då? Åh gud, jag tittar mig aldrig i spegeln helt naken. Usch vad hemskt. Det är så. Men om jag gör det så är det nog tutorna. Men de är så i ögonen här, så det är liksom lätt att titta där bara. Ja, jag fattar. Men det undrar jag, för det är ju inte bara du som är repetitiv på fyllan. Nej. Vad är det som händer? Vi glömmer bort att man precis har sagt det här för två sekunder. Men är det inte sedan. Så att man... Eller vad fan för är mig, det? För mig är det så att jag liksom hör mig själv säga någonting och säger så här... Det där var så smart, så jag tror jag måste säga det igen. Jag testar den igen. För den var så jävla smart, va? Ja. Bada. Ja. Alltså utomhus. Ja, just det. Det är ju fantastiskt. Wow, det känns ju ändå lite vågat. Näcka utomhus. Fantastiskt. Oj. Finns inget bättre. Nej. Vad fan är det för jävla ljud? Ja, men när du gör så här, då reagerar den och tror den ska byta låt på radio. Du skämtar. Jag tror till och med att om vi gör så här. Nej, det är för att podden var på. Släpp ut mig. Nej, men... Släpp ut mig! What is this sorcery? Är du med nu då? Mm. Är du med? Till rätt pris. Det är inte SR på här direkt. Tyst i mitt samarbete. Fattar du? Det är inte Petrarna på direkt. Om man säger. Jag tror att den här är inställd på Radio Disney. Radio och Disney. Finns och här det? Kommer hon. Den lilla sjöjungfrun. Jag är ändå till mötesgående. Inte få sminka av sig på kvällen eller att inte få sminka sig på morgonen? Inte sminka av sig på kvällen, för det gör jag aldrig. Nej. Jag sover med smink varje natt. Men gör det? Ja. Nej men sluta. Ja. Är det inte lite kletigt? Nej det är det inte, men det är otroligt frowned upon av andra tjejer. Och vad fan betyder alltså, frowned upon? Har du gått i skolan? Ja men inte har jag lärt mig frowned upon. Okej okay, alla barn, då säger efter mig frowned upon. Det betyder alltså lite ett ögonbrynshöjd, alltså lite så, vad säger man, lite tabu. Jaha, tabu. Alltså jag skulle säga, alltså, att säga till liksom... Varför kunde du inte bara säga att det är lite tabu bland tjejer? Jag kan väl inte veta vad din liksom... Intelligens ligger. Vokabulära nivå. Vi känner inte varandra så bra än. Men nu ska jag tala klarspråk. Ja, språka. För Martin på svenska. Vad heter det? Nej, det får man liksom verkligen inte göra. Det är som att säga typ att man, du vet, gillar barn. Alltså tänder på barn. Alltså du vet, folk är så... Nej, men Linnea, du måste sminka av dig på kvällen. Orkar inte. Nej. Jo, men alltså du måste göra det. Alltså så där blir det typ. Ja, jag fattar. Så att det var lätt. Alltid lukta lite bajs eller att allt för alltid smakar lite bajs? Att allt för alltid smakar lite bajs. Är det så? Du som är en sån jävla... Mm, men tänk mat. Hur smal jag skulle bli. Win-win. Win-win. Punkt. Där har vi det. Punkt. Där har vi det bästa. Det bästa sättet att bli smal. Allt smakar lite bajs. Briljant. Jätteroligt. Mm. Bli påkommen av dina föräldrar att ha sex med en hund. Mm-hmm. Eller att en hund kommer på dig att ha sex med dina föräldrar. Jag tycker du den är liksom så jävla störd i huvudet. Alltså gravt störd i huvudet. Ja, den är inte som typ ringa 1177 läge på störd. Ja. Men jag måste ju välja någon. Den är rolig och då får också. Jag väl då välja att mina föräldrar kommer på mig att ha sex med en hund. Ja.
För att jag vill verkligen, verkligen inte ha sex med mina föräldrar. Alltså, få saker känner jag så starkt för. Som just det här. Har det något med att göra hur de ser ut? Eller är det bara för att... Jag kan inte förklara faktiskt. Det är liksom bara någon sorts känsla som finns där väldigt, väldigt starkt. Utan att jag riktigt vet varför. Nej. Faktiskt. Du är inte ensam om den känslan. Det är så. Ja. Vad skönt. Slipper jag känna mig konstig. Så att jag skulle nog... Då får jag väl liksom banga på min labrador då. Bara har du en labrador? Ja. Nej men... Och inte helt osexig. Om jag ska vara helt ärlig. Vad heter den? Hen? Bianca. Bianca. Mm. Vad trevligt. Mm. Nu blir lesbian tidelag. Nej men alltså gud, jag vet inte ens om jag kan ha min hand. Du klipper bort det här. Kommer aldrig mer prata med dig. Nej det gör jag inte. Jag kommer inte göra det. Jag kommer behålla det. Säg en sak du kan säga när du har sex. Men som du också kan säga på en familjemiddag. Mm. Det var det kortaste svaret jag har fått på den frågan. Bra Linnea. Jag ska inte säga något mycket mer. Väldigt neutral doft. Nej. Jo. Väldigt neutral doft. Det är en dubbel deo. Nej, vad menar du med dubbel deo? Att jag liksom att jag tog deo igår. Och nu också. Och nu fast liksom på. Men alltså jag gjorde inte ens vet jag. Nej, jag fattar. Det gick bra. Det gick bra. Puss. Ska jag gå ut nu? Nej, du ska. Aha.